Nej, man blir ju glad när man ser så mycket folk, både barn och vuxna, och aktiviteten är i full gång. Ja, det är lite nya saker i år. Bland annat så får man måla på en bil. Vad tycker du om bilen där bakom dig? Den är ju helt underbar. Otroligt skön aktivitet liksom. Sen har vi ju discgolf som vi inte haft förut också. Vi har Omnium som är här och man får testa och köra lite. Så att, ja, men det är lite nyheter som sagt. Så att, det är kul. Mm. Vad tycker du själv då om Schysst Valborg, att du och VSK Bandy Schysst Framtid gör det här? Ja, jag vet inte vad jag ska beskriva det som det är. Man önskar ju kanske att det var så här någon gång fler per år på torget, för att ja, men och just att göra någonting för Västeråsan och att det kan vara både vuxna och barn här samtidigt blir ju något jättebra kombo. Så att man är bara lycklig när man ser allt det här, aktiviteten och att barnen håller på med saker och ting, och ja, men vuxna kan vara här också och ha saker att göra. Vad säger folk till dig då som du träffar på som stannar dig? Nej, men de tycker att naturligtvis det är bra ordnat och att det händer saker och ting. Nej, men jag tycker det är en jättebra mix och folk är glada att vi har det här. Och också ställer frågan, är det gratis med vad popcorn och mat och sådär och delar ut? Så att det är häftigt att få dela ut det gratis. Och rätt mycket skrattar ut också. Ja, men det är ju det. Det är ju, och de här hoppborgarna där barnen är, de hoppar upp och ner och springer fram och tillbaka i de här och fotbollsrinken. Och nu har vi haft en dansuppvisning här, så att ja, men det är en mix för alla och som sagt, det är, man ser glädjen hos människor. Ja, det är otroligt.